fonder till i våran fyrklöver här. Den tredje som jag tyckte är så oerhört spännande egentligen, det är det som vi kallar för numera, som vi numera kallar för lokalt ledd utveckling, LLU. Och det är många av er säkert som känner igen det här som LIDER, LIDER-områden och lagsamarbeten. Det här har bytt namn, det har fått en något annorlunda struktur. Exakt hur det här kommer att se ut i Svedala, det är vi inte 100% säkra på ännu. Det pågår ett intensivt planeringsarbete just nu. Men lokalt ledd utveckling ska i alla fall vara till för att skapa utveckling på den absoluta lokala nivån. Vi känner igen det från LIDER, men det har också en dimension till numera. Och det är att den lokala myllan, de lokala aktörerna, också ska kunna jobba med andra fonder. Så LLU är till för att också få utveckling, kanske med stöd av socialfonden, kanske med stöd av entreprenörskapsinsatser från regionalfonden. Så lokalt ledd utveckling är LIDER, fast i en breddad och, jag skulle säga, fördjupad styrka. Men det är ett mycket spännande instrument som jag själv tycker ska bli oerhört kul att se vad det tar vägen under den här 7-årsperioden. Och det finns mycket intressanta exempel ute i Europa där man redan har börjat jobba på det här sättet. I Wales, i Skottland, i Frankrike i stora delar. Som sedan länge har jobbat med flerfondslösningar, som det här kallas då. Och nu kommer vi även att kunna göra det i Sverige.